They say they now left to be a deal from Bibeln som var väldigt intressant. Och egentligen om jag ska kortfatta det för er. Och jag kommer ta en liten berättelse som hände för några dagar sedan. Med personligen. Ni ser, det som händer med människa är vi alla har varit barn någon gång. Ni är fortfarande barn. Men de här äldre männen, äldre kvinnorna, de har också varit barn en gång i tiden. Och vi alla har varit barn. Och vad är det som är så speciellt med barn? De tror på mirakel. Vet ni varför? För att de använder hjärtat mer än hjärnan. När man är liten, man vet inte så mycket. Förståndet är liten. Och kunskapen är liten. Och all den här vetandet är väldigt liten. Men kärleken är väldigt stor. Och deras hjärta är också väldigt stor. Och när man växer, blir först tonåring. Och sen ungdom. Och sen en man, eller en kvinna. Sen går man in i sina äldre dagar. Livet lär personen att det är inte så lätt. Och jag måste förstå mer. Och jag vill lära mig mer. Och jag vill vara mer kunnig. Och jag går i skolan självklart. Jag går i lågstadiet, högstadiet, gymnasiet och sen universitetet. Och sen doktorerar jag kanske. Jag vill läsa och lära mig allt jag kan. Vet ni vad som händer då? Hjärtat blir mindre och hjärnan blir större. Då måste man förstå. Barn, jag kan förklara. När jag säger till barnen att Gud finns, många av barnen frågar inte, hur vet vi? Eller hur vet du? Och vad har du för argument för det? Så här får jag bara när jag pratar med ungdomar. När de har blivit äldre. Och diskussionen blir mer akademisk och mer avancerad. För att de använder sina hjärnor. Och idag så förstår vi av Jesus att Jesus blir väldigt ledsen. Och han lär en stor lärare i hela Israel som hette Nikodemus. Han var den mest kunniga prästen. Han och Gamaliel var de två största lärarna i hela Israel. Han gick till Jesus när det var natt på kvällen, när det var mörkt. Han går till Jesus för att han, det är lite pinsamt för en sån stor präst som Nikodemus att synas med en mycket ung man. Som pratar om frälsning. Och att han är livet och vägen. Och att han är ljuset. Men han väljer att gå till honom på natten. I en mörk timme. Ni ser. Det första Jesus sa till honom var en läxa. Han sa till honom. Och det här var när Nikodemus gick till Jesus och sa. Rabbi. Rabbi betyder lärare. Lärare. Vi vet att du är en lärare som kommer från Gud. Ni ser, i hela meningen finns det kunskap. Alltså lärare. Du är en lärare. Och vi vet, vi lär oss om dig. Vi vill veta mer om dig. Och att du är en lärare från Gud. Så hela hans liv handlar om lärare. Att veta. Han vill bara förstå. Han använder inte sitt hjärta alls. Och vet ni vad Jesus gör med honom då? Han säger, den som inte blir född av vatten och ande kan inte gå in i Guds rike. Vet ni varför han säger så? Det är intressant. För att Nikodemus gick inte till Johannes döparen. Vet ni varför?
För att Johannes, du kan inte prata med honom om du inte går och döper dig av honom. Och Nikodemus, som står där över hela Israel, ska han gå och döpas av en ung man som är lika gammal som hans far. Så när han går på natten till Jesus, när det är mörkt, då säger Jesus, du kanske inte vill gå och döpa dig hos Johannes, men jag säger till dig att du måste ändå döpa dig. Och Nikodemus säger självklart att han inte förstår, och hur går det till? Och då säger Jesus så här till honom, du är Israels lärare, förstår du inte det här? Konstigt. Och om du inte tror när jag pratar om det som är jordiskt, som är världsligt, då kanske många frågar, är dop världsligt? Ja, det är det, för att vi gör det här på jorden. Vi döper här på jorden, inte i himlen. I himlen finns det inte dop. Bara här på jorden döper vi. Och då tänker man så här. Varför pratar Jesus med Nikodemus, som är den mest lärda människan, inte teologiskt, inte himmelskt, inte något avancerat eller svårt? För att Jesus är så. Det du är stark på, han lämnar. Och det du har svaghet i, han lyfter och stärker dig. Jag ska visa er nu exempel som kommer här. För att efter att han träffade Nikodemus, så gick han till Jakobs brunn, och där satt en samaritisk kvinna. Och vet ni vad han sa till henne? En kvinna som egentligen inte kan så mycket om Gud, men hennes hjärta är väldigt stor. Hon har varit gift med 5 män. Och det hon lever med är inte hennes man. Så hon har ett stort hjärta. Hon letar efter kärlek. Hon letar efter den rätta prinsen, den rätta mannen att gifta sig med. Den perfekta. Hon förfinar inte honom. Vart är han? Vart är den här perfekta prinsen? Han går till henne, till en sån kvinna, och inte pratar kunskap eller det som är jordiskt med henne. Han pratar himmelskt, och han säger till henne så här. Det är egentligen han borde säga till Nikodemus. Gud är ande, och de som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Så Gud kommer till en kvinna som söker den stora kärleken, som ska fylla hennes stora hjärta, och han säger till henne, jag är den du söker. Och till en man där hans hjärta har blivit väldigt liten och hans kunskap har blivit väldigt stor, han säger, du måste först öppna ditt hjärta för mig så att jag kan tala till dig. Och nu berättar jag min lilla berättelse. Men det händer så. Jag testade 2 barn häromdagen. Jag sa till dem, vi ska sitta nu och be. Jag vet att deras mormor kommer på besök. Och mostrar kommer på besök. Och jag har självklart, jag är medveten om det. Så jag säger, låt oss sitta här och be. Så att Gud skickar till oss de vi mest älskar. Och de satt och vi bad tillsammans. En av flickan är väldigt klok och använder sin hjärna väldigt bra. Den andra flickan använder sitt hjärta. Hon flyttar sig med hjärtan. Och de blundar och vi ber tillsammans och helt plötsligt så knackar det på dörren. Och där står mormor, där står mostrarna. Och då självklart blir de glada. Och de är i chock. Och helt plötsligt, efter någon timme eller så tittar den kloka flickan på mig och säger, jag tror jag vet hur du gör det här. Jag tror jag vet att du visste att de skulle komma. Så jag tror inte det är någon mirakel. Och säger, du gör inget, lita på ditt hjärta. Det kan ha varit ett mirakel. Nej, jag tror jag vet. Och det här är något som kommer hända oss, eller har redan hänt oss. Vi litar på förståndet och på våra hjärnor väldigt tidigt.
Och det som skrämmer mest är att det som är egentligen inte tillåtet för barn att se eller höra, det ser alla barn från 6-7 år när de har mobilen i sin hand. De är blottade till allt som finns där ute. Och det där är väldigt skrämmande. En pojke idag, 7 år, han kan uppleva och se saker som den rikaste mannen genom historien har inte upplevt eller sett. Kan du tänka dig? Vad gör den här lilla pojken med alla de här känslorna? Vi brukade säga, och det var mer tydligt, att det som inte var tillåtet, det var 18 års gräns. Väldigt tydligt. Men idag, var ligger gränsen? Vad vet du vad barnen inte ser? Eller häromdagen satt en liten pojke och han tittade på en animerad serie. Jag frågade honom, vad tittar du på? Han sa, hon är inte en saker som kanske du inte ska se. Hon var en liten pojke på 9 år. Då tänkte jag, okej, har det blivit så? Ja, så lätt har det blivit. Det är ni som ska bära era barn och ta ansvar för alla deras känslor. För att alla de här känslorna kommer inte veta hur de ska hantera dem alls. Och då vänder man sig till andra människor och man faller i stora problem. Ta hand om era barn. Och ni barn, lita på era tänder. Lita på dem. Och lita på att Gud kan skapa mirakel. Och det som är kunskap, det måste vara kunskap till den dagen det kommer. Stressa inte att veta allt. Det finns en tid för allting. Gud stärker er.